Gotland är Sveriges största ö. Gotland är känt för alla svenskar för det är ett sommarparadis. Vi som bor här har en särskild känsla för vår ö eftersom naturen här är speciell. Den liknar inte någonting annat i Sverige. Och vi kan hålla med om det. Det är ljuset som gör ön speciell. Det är marken, det är blommorna. Och jag tror att bo på en ö gör kanske att det blir mer tydligt även med miljön. För man förstår att allting har en gräns. Ingenting försvinner, allting blir kvar. Och därför förstår vi också att naturens resurser är begränsade. Jag är lantbrukaren. Och jag är född här och mina föräldrar är födda här. Och jag har övertagit gården efter dem. Och jag trivs väldigt bra här. Det är mycket naturens och årstidernas växlingar är viktigt för mig. Och, när man bor så här ute på landsbygden så bor man och lever nära naturen. Vi har havet i närheten. Och man kan åka ut och fiska och man kan titta på sälarna. Och man kan bara gå längs stränderna och njuta av det. Som jag tycker om att gå och ströva i naturen och känna att man är ett med naturen. Så att, jag trivs väldigt bra här och jag vill inte vara någon annanstans. Det är den svåraste biten också att lösa. Men Sverige har en lång historia av miljömedvetenhet. Det börjar nog redan på 70-talet med sopor, med miljögifter. Men också med energifrågan och vi hade vår kärnkraftsomröstning. Och vi tror också att närheten till naturen är en väldigt viktig del i ett hållbart samhälle. För att man ska få förståelsen för den omvärld vi faktiskt är beroende av och lever i. Även om vi lever i en teknologisk värld. Men där finns en jättestor potential i utvecklingen av hållbara städer, energieffektiva byggnader, smarta transporter och ett fungerande återvinningssystem. När folk börjar bli miljömedvetna så handlar det ofta först om att man ska ta hand om sina sopor. Det är väldigt tydligt här i Visby, i en stad där vi nu är. Det finns ett berg, vi kallar det för Monte Composto. Det är vår soptipp. Den är stängd nu, för det är väldigt tydligt att i en stad som Visby kan man inte hålla på och lägga sopor på hög. Återvinna. Man måste omvandla materialet och använda det om och om igen. Därför är vi ganska bra på sopsortering, att återvinna material och att ta hand om vårt avfall på ett miljövänligt sätt. Vi komposterar och vi bränner det som inte går att återvinna och använda material om och om igen. Det är första steget för vår miljömedvetenhet. När det gäller maten så tycker jag att vi ska äta så mycket som möjligt av det som är närproducerat. det kostar mycket pengar och det tar mycket energi att äta kött från Brasilien eller lammkött från Australien eller har det själva här. Och samma när det gäller grönsaker, att vi inte importerar en massa grönsaker, att vi äter vårt eget är både nyttigare och godare. Och samma när det gäller frukten, att vi äter våra, det som kommer från våra egna fruktträdgårdar och inte behöver importera en massa frukt som kostar mycket och tar mycket energi och bara är till nackdel. Vi startade den här verksamheten för 12-13 år sedan när min svärfar var dålig. Vi köpte gården, jag och min man. Och vi startade upp en ekologisk odling med en gång. Min svärfar var sjuk så att vi köpte gården och flyttade hit. Vi hade just fått vårt första barn, hon var ett halvår gammal. När min svärfar gav oss instruktioner hur vi skulle spruta daisies, som är ett nervgift, över våra jordgubbar. Och det kändes helt fel. Jag hade den här lilla bebisen på min arm, hon var bara ett halvår gammal. Och min svärfar sa att det är inget problem. Jag har hållit på att spruta det här hela mitt liv, men jag har aldrig varit sjuk. Så just i den stunden så kändes det helt naturligt för oss att vi lydde inte han utan vi började en ekologisk odling. Vi har i Sverige inte så bra matkultur, men den håller på att växa. Vi håller på att bli mer medvetna om även vårt matarv, och det tror jag också är en väldigt viktig del för en hållbar utveckling. För det är faktiskt så att vi är ju det vi äter. Välkomna till LEVA. Det är en restaurang, café, husfabrik också. Vi bygger och för att säljer hus härifrån. Ekologiskt byggda hus. Maten är ekologisk här och närproducerad. Vår energiuppvärmning här får vi genom solceller och luftvärmepump. Allt det här gör vi för att minska vårt fotavtryck, kan man säga, på den här ön och i världen. Och så vi hittar nästan allting, alla råvaror tar vi från Gotland, förutom vissa grejer. Väldigt positiv respons har vi fått, verkligen, nästan uteslutande. Mycket handlar väl om att de tycker det är så trevligt här och kanske inte tänker på att det är ekologiskt och så. Många kommer nog hit också. En del kommer hit bara just därför. Prova på gotländska råvaror. Jag brukar säga att det är skillnad på ekologisk mat och ekonomisk mat. Det är två väldigt stora skillnader. Om man producerar mat för att man vill må gott och må bra, eller om man producerar mat bara för att man vill tjäna pengar. Ja, Gotland har kommit långt onekligen med att producera sin energi här på ön tillsammans med hjälp av förnybara energikällor. Efter att mätningarna hade inletts då i slutet på 70-talet så byggdes det första vindkraftverket där ute 1982. Ett riktigt stort vindkraftverk på 3 megawatt. Många blev väldigt intresserade också, bland annat jag själv. Och ett antal år senare, mitten på 80-talet, 86, så bildade jag tillsammans med några goda vänner något som heter Gotlands väderkraftförening, där många människor kom att äga, hade som målsättning att äga vindkraft. Så vi hade vindkraft byggde de första vindkraftverken som var ägda av människor som bodde i området. Tillsammans, gemensamt ägd vindkraft, och det ledde till väldigt ja, en god inblick i hur vindkraften fungerar, att vindkraften kunde ge lite pengar. Och sen kom även rent privata intressen in i ägandet, och just nu så har vi ju 25% av all elektricitet som konsumeras på Gotland är från vindkraft. Och vi bygger just nu mycket ny vindkraft och kommer komma upp till 40%. Gotlands kommun har nu gjort en plan för hur vindkraften kan fortsätta att byggas ut på Gotland. Då blir det mycket export, så vi ligger långt över 100%. En förutsättning för att människor som bor i närheten av vindkraftverk ska acceptera dem och vara positiva till att vindkraftverken etableras är ju att man har någon sorts nytta av vindkraften och inte bara den ska säga, onytta som kommer av att de syns och de hörs. Och den ersättningen är i proportion till avståndet mellan bostaden och vindkraftverket. Så ju kortare avstånd ju högre ersättning, och längre avstånd så blir det lägre. Och det systemet har accepterats väl. Nästa steg det är att få bioenergi till bilar och bussar och lastbilar. Och den första biogasanläggningen som producerar fordonsgas finns nu här i Visby. Och det planeras fler biogasanläggningar som gör att vi kan få åtminstone hälften av allt bränsle som vi behöver till bilar och traktorer och bussar och bilar från egenproducerad biogas. Så här ser vi en stor potential i att vindkraften ersätter elen, biobränslet räcker till vår uppvärmningsbehov, biogasen räcker till en väldigt stor del av vägtransporterna, och vi har goda exempel på hur havet hjälper oss att kyla byggnader på sommaren. Det vi ser på Gotland är väldigt intressant ström som finns också i resten av Europa. Det blir högre och högre medvetandegrad om att man inte kan fortsätta konsumera saker. Man måste istället konsumera kanske upplevelser. Och det är väl ingenting annat än att man har en god förståelse för vikten av att agera på ett sätt som skadar miljön. För om du skadar miljön då riskerar just det som du älskar att förgås och försvinna. Och så att på sätt och vis är det ren självbevarelsedrift att man är rädd om naturen runt omkring. Vi behöver nog tänka om lite allihop, så kan det nog finnas upp.